Hej och välkomna. I den här videon ritar jag med färgpennor. Bilden jag ritar är inspirerad av när jag och min pojkvän cyklade till ett buddhistiskt tempel som ligger en bit bort från Angered. När vi cyklade dit visste jag inte vart vi skulle. Min pojkvän hade bara sagt att han skulle visa mig någonting han trodde jag skulle gilla. Jag blev väldigt förvånad när vi kom fram. Jag hade inte alls förväntat mig att det skulle vara ett tempel. Och det låg i ett villaområde. Det var väldigt otippat. Jag trodde att det skulle vara en fin utsikt. Men det var det inte. Men det var väldigt inspirerande. Och det fanns många skulpturer och stentavlor. Så då tänkte jag att jag skulle göra min version av en av de stentavlorna som jag hittade där. Och jag lägger in en bild så att ni kan få se hur den stentavlan ser ut. Ja, och i den här bilden så använde jag min pojkvän som modell. Så om ni såg att jag höll i mobilen och det var en bild där som jag ritade av, så var det honom. Jag fick honom att sitta i den ställningen, så tog jag ett kort. Jag försöker alltid att ha en referensbild när jag ritar något. Det blir mycket bättre än när man försöker att gå efter det man har i huvudet. Det brukar aldrig bli riktigt rätt proportioner då. Jag ville inte exakt att det skulle vara som han ser ut i verkligheten. Så att jag tog bort alla hans tatueringar som han har på kroppen och så. För jag kände inte riktigt att det passade in så bra i den här bilden. Och den här tog längre tid än vad jag trodde att den skulle ta. Jag brukar inte använda färgpennor jätteofta. Jag tycker att det blir liksom, jag tycker aldrig att jag får de färgerna jag vill eller det djupet jag vill med färgpennor. Men det är alltid roligt att utmana sig själv emellanåt. Och jag tyckte att resultatet blev ganska bra. Jag hoppas att ni gillar den här videon.